Vakna välkommen, eller vad säger vi, inte om man säger lunch välkommen. Ni kanske äter, det har inte jag hunnit, men jag ska. Idag ska vi prata om förhörsliknande samtal. Och jag vet ju att publiken idag inte bara består av kollegor till mig, utan sådana som sysslar med annat. Ni sysslar med HR-verksamhet eller utredningar eller annat som där ni har. Tänker att ni kanske kan ha intresse av det här, så att jag tänker att jag ska i alla fall ge en lite mer noggrann presentation än vad jag skulle ha gjort om det bara vore kollegor, för att vi känner ju varandra på ett annat sätt. Jag heter då Johan Eriksson, är försvarsadvokat och har jobbat med civilmål en tid mellan 1989 och 93 eller något sånt där, och därefter ända sedan 93 har jag uteslutande ägnat mig åt brottmål, framförallt som försvarsadvokat. Vilket då förstås har givit mig en hel del kunskap om förundersökningar och utredningar om skilda ting. Jag har också i min verksamhet haft ganska mycket att göra med utredningar som är utförda av internt inom företag eller av advokatbyråer som har varit liksom inledningen på brottmål, och därför sett en del genom åren, funderat en del på kvalitet och risker med den där typen av utredningar, så att jag tror att jag har en del att berätta om det. Jag tänkte att vi skulle börja där. Jag vet att alla kanske tycker att det är mest spännande att prata om de här förhören och utredningar, med att jag tänker ändå att vi skulle börja där någonstans. Det händer ju sig att företag beslutar sig för att genomföra egna utredningar. Det kan handla om misstänkt brottslighet, det kan handla om stölder på ett företag, det kan handla om att man misstänker någon som levererar varor, eller att man oroar sig för svinn av någon anledning, och att man då bestämmer sig för att man ska göra en egen utredning, dels kanske i första stunden för att se om man kan få någon blick huruvida man ska göra polisanmälan och i så fall vem man ska polisanmäla. Men det kan också handla om att man känner att man vill försöka skapa ett underlag för att se om man kan, innan man gör en polisanmälan, om man kan få fram någon information som man kan ha till underlag för sin polisanmälan. Och där har jag som sagt varit sett. Jag har sett det i mål som handlat om muter. Jag har sett det i mål som handlat om mer eller mindre organiserade stölder. Jag har sett det i mål som handlat om att man misstänker bedrägerier, eller att man misstänker att någon anställd eller flera anställda agerar på något sätt som illojalt för företaget. Och i de fall där det har varit bra, så har man kunnat konstatera att man har fått fram så mycket utredning så att det räcker för en polisutredning, och sen har polisen så att säga kunnat ta vid och fullfölja utredningarna, och så har det där grundmaterialet eller den där förundersökningen varit en bra hjälp för polisen. Men jag har också sett när det inte har blivit så bra, och jag tänker att jag ska prata just om det. Jag har sett interna utredningar som jag tror har att de bristerna som har funnits i utredningarna har lett till att ha slutat med att åklagaren har förlorat sina mål, därför att den grundläggande utredningen har varit så ofta styrd mot någon egen idé om hur man har tänkt sig att det ska vara. Och jag tänker att vi ska prata om det lite grann först. Vad är den största faran egentligen med, låt säga att man får för sig att det förekommer svinn på ett företag? Ja, risken är ju att man börjar bygga sin egen tes. Alltså man skaffar sig någon slags grunduppfattning om inte bara kanske hur det går till, utan också en idé om vem eller vilka som skulle kunna tänkas vara skyldiga. Och så börjar man då säkert med en god ambition, men med en ganska tydlig tes, att genomföra en utredning. Och teser, det är bra att ha teser, men teser kan lätt förvandlas till något som
som är extremt farligt i vårt jobb, och det är confirmation bias. Och confirmation bias, som jag ska beskriva det på ett enkelt sätt. För det första är det något som, det är en brist. Jag tycker att det är en brist, och det tror jag alla är eniga om. Och det är en brist som vi alla har, det vill säga att vi tenderar att ganska snabbt bestämma oss för hur saker och ting ligger till. Och när vi väl har bestämt oss för hur saker ligger till, så blir det fortsatta informationsinhämtandet ofta så att det man gör är att man söker bekräftelse på den egna tesen. Och när man sen börjar kanske komma på saker som talar emot den egna tesen, så tenderar man att tycka att de omständigheter som talar emot den egna tesen, de är inte särskilt viktiga, eller man till och med hittar egna förklaringar till dem. Jag skulle kunna ge exempel. Problemet är ju att mitt jobb är ju så tätt förknippat med en mycket stark tystnadsplikt, så det är svårt för mig att ge praktiska exempel utan att röja det. Men jag skulle kunna ge exempel. Om ni tänker er en brottsplats och så är det någon som står och tittar. Ni tänker att någon blir misshandlad och så är det någon som står och tittar i ett fönster. Och så säger den personen, ger sig till känna för polisen och säger att det var en gärningsman här. Han hade blåa kläder och han hade ljusa byxor och han flydde västerut på gatan, låt säga att det är på det viset. Och han har fel, därför den han har sett det är i realiteten inte alls gärningsmannen. Så är risken att det som börjar hända är då att man söker efter just en sån person. Och det finns exempel när man har gripit någon person med liksom identifikationsuppgifter som stämmer. Och sen så går det flera dagar innan man förstår att det där är fel person. Och då är alla andra spår iskalla. Och det blir oerhört lätt så om man jobbar i grupper. Poliser kan berätta om det här. Om man jobbar i grupper på ett företag och har en sån här tes, så är risken att man får liksom en uppfattning att det är lagerkillarna som gör det här. Och så riktar man in sin verksamhet på att det är lagerkillarna. Och så sitter man och tänker ut, de är ändå de som har bäst förutsättningar att göra det. Och titta här, vi har hittat en lista här. Har de öppnat någon port på lagret när de inte borde? Eller någon tycker man har sett någon konka i vägen för stor väska. Eller jag har pratat för länge med någon chaufför eller vad det nu kan vara. Så är risken med att man blir så förtjust i den där tesen, att man egentligen inte ser andra alternativa hypoteser. Och det där finns det olika sätt att motverka. Det bästa är att man vet att det finns. I lagstiftningen så bestämmer man ju att den som genomför utredningar ska vara objektiv. Och om man är objektiv så ska man tillvarata allas intressen, och man ska vara liksom opåverkad av att det är viktigt att någon specifik person blir skyldig. Men confirmation bias kan man inte bestämma att man inte ska påverkas av. Utan det man måste göra är att man måste hitta en metod för sitt arbete som gör att man är medveten att det är lätt att bli påverkad på det sättet. Och sen se till att man löpande hela tiden försöker analysera utredningsarbetet och att jobba brett. Särskilt i början av en utredning, att man liksom inte fastnar i någon tes. Och då vill man läsa något om det där, så finns det en fantastisk avhandling. Den heter Confirmation Bias in Criminal Cases. Den är skriven av en doktor, hon blev ju doktor av det, som heter Moa Lindén. Den går att hämta ner på nätet. Orkar man inte läsa hela så kan man läsa sammanfattningen. Och jag tycker för alla människor som ägnar sig åt någon form av utredningsarbete, så borde den ingå i det grundläggande materialet, därför att den lär oss så mycket om utredningsarbete, och den lär oss så mycket om, ni kan tänka er polisiärt utredningsarbete, där även om vi liksom inte kanske har formulerat det lika tydligt, så är ju det här någonting som polisen har känt till i generationer. Att det är farligt att för tidigt bestämma sig för någonting. Så trots att de har det och trots att det finns mordbiblar och massor med saker som man försöker göra för att motverka detta, så ser jag ändå, jag skulle säga varje vecka, något tecken på
på confirmation bias. Och jag skulle säga att i domar läser jag varje månad någon dom. Där en domare, när de skriver sin dom, hittar egna förklaringar till varför inte alternativa teser stämmer. Och en del av dem är alldeles uppenbart präglade av confirmation bias. Det vill säga att domaren har kommit till en slutsats att man ska fälla. Och så kommer det till att skriva en dom. Och så skriver man en dom och så finns det ändå någon osäkerhet som kvarstår i form av någon motverkande bevis på något sätt. Och så hittar man sin egen förklaring till varför det där motverkande beviset inte är så starkt. Och det där är ju inte, det är viktigt att tänka att det där inte, kan man inte kritisera någon för, utan det är en mänsklig brist. Och det handlar om att tydliggöra att det här problemet finns och att känna till det och låta det vara viktigt när man utför utredningar. Försök att liksom ha det här på bordet, läs det där. Försök att lära dig så mycket som möjligt om det. Om vi då ska ta oss till de här förhörsliknande samtalen. Jag tänker mig att det kan vara att man vill förhöra personal. Jag tänker att man kan hålla förhörsliknande samtal därför att man har problem på arbetsplatsen. Det kan liksom handla om konflikter på arbetsplatsen som någon HR-chef måste reda ut. Det behöver ju inte alls röra sig om påståenden om att någon har gjort sig skyldig till något brott eller att det förekommer några den typen av problem, utan att man helt enkelt försöker reda ut någonting. Så finns det, ska försöka ge er några sådana här riktigt bra grundläggande tips. Det första har ni fått. Passa er för en tes. Det vill säga, om man håller samtal med människor, låt inte en tes styra hur det här förhöret ska gå till. Nummer ett. Nummer två, som är så otroligt mycket viktigare än vad många förstår. Din attityd. Alltså din attityd som ledare av det här samtalet eller det här förhörsliknande samtalet eller utredningen som man ska genomföra. Ska jag förhöra någon i domstol så tänker jag alltid på hur tänker den som jag ska förhöra. Och om man är försvarsadvokat som jag så är det mycket lätt. Ingen gillar försvarsadvokater. Vi står på den svarta sidan. De allra flesta som ska komma till en domstol och vittna har en bild av att försvarsadvokaten ska försöka få den som förhörs att framstå som att de har fel eller att de kommer ihåg fel eller att man liksom, man ska behöva fightas för sin egen minnesbild, det man ska berätta. Och man är rädd för att framstå som dålig. Plötsligt blir människor oroliga för att bara berätta någonting som de har varit med om. Och i andra sammanhang är människor lätt att säga att jag inte är riktigt säker på det. Eller jag, så vitt jag kommer ihåg, ni vet, den där typen av uttryckssätt. Men när man kommer till domstol och har svurit en ed så är man rädd för att bli ifrågasatt och man liksom förbereder sig för att bli ifrågasatt. Och det innebär att jag vet när mina förhör börjar att alla är på sin vakt. Och det där, om man tänker sig att man på ett företag vet att man har problem i en personalgrupp eller att man har problem med att ha ägt rum stölder på ett företag, så ska man nog förutsätta att den personen som man ska ställa frågor till tycker att det här är en obekväm sak. Någonting som ändrar att man känner att man är liksom i någon mening anklagad själv, eller att man oroar sig för att man ska behöva lämna ut arbetskamrater, eller att man behöver liksom inte ha gjort någonting fel för att man ska känna att det här samtalet är obehagligt. Och när man känner så är man extremt känslig för allt som den som håller i förhöret gör. Allt från minspel till rummet ser ut, om det finns flera personer närvarande, vi ska komma till det. Att man befinner sig på någon plats i ett kontor där man inte normalt sett befinner sig, det vill säga man får ta hissen upp liksom till
plan 8, alltså någon direktionsavdelning, om man normalt sett jobbar på plan 1, så kan bara det vara en obehaglig sak. Man är orolig för vad omgivningen tänker, att man är kallad, man kanske är orolig för sitt jobb. Det kan finnas 1000 motiv för det. Och då är man på sin vakt. Och då är det så att modern förhörsteknik har i många länder präglats av någonting som vi väl aldrig trodde skulle vara möjligt egentligen av en specifik person. Hans namn är Hans Scharf. Hans Scharf var underrättelseofficer i Tyskland under kriget. Och gjorde han förhörde krigsfångar, framförallt engelska piloter. Och den då gällande idén om hur man skulle förhöra personer som kunde då, piloter ni tänker, som blir nedskjutna och dalar ner med någon fallskärm eller lyckas klara sig på något annat sätt på fel i fel land, om man får uttrycka sig så, hade ju redan innan kriget lärt sig hur de skulle bete sig om de blev tillfångatagna, och de hade också lärt sig vad de kunde förvänta sig, nämligen att de skulle utsättas för tortyr. Alltså att de här förhören skulle gå ut på att om de inte berättade frivilligt så skulle de torteras till dess att de berättade saker som de inte ville berätta. Och det där lärde man sig då, attityder och sätt att hantera, och man försökte förbereda soldater eller piloter på att inte berätta saker utan utstå tortyr eller ja, helt enkelt inte lämna någon annan uppgift än grad och namn. Och Hans Scharf, han hade sannolikt tänkt väldigt mycket på det som jag just berättade. Och bestämde sig då för att använda sig av en helt annan strategi. Och den strategin kan enkelt beskrivas som vänlighet. Jag kan inte citera honom perfekt, men jag kan citera honom så att man förstår vad han menar. Han sa: om jag slår dig hårt i ansiktet så kan du ju alltid slå tillbaka. Kanske slår du också tillbaka hårdare än vad jag slog dig. Men om jag bemöter dig med vänlighet, vem är då den som bemöter det på något annat sätt? Så vad Hans Scharf började göra var att han började ta promenader i parken och bjuda dem på en öl eller behandla dem på ett sätt som framstod som sannolikt i alla fall som helt förvirrade för de här tillfångatagna piloterna. Allt de hade lärt sig var ju att de skulle mötas med våld och hot, och så möttes de plötsligt med vänlighet. Och vad som hände var att plötsligt började de berätta saker som de absolut aldrig någonsin hade tänkt sig att de skulle berätta. Och det ledde till att Hans Scharf blev en extremt framgångsrik underrättelseofficer, och det ledde till att hans läror spreds efter kriget, därför man förstås förstod att vad gjorde den här personen som lyckades så bra. Och intressant nog, för jag är extremt intresserad av engelska barrister, ni vet de med perukerna som väl anses vara de som är absolut skickligast i världen att hålla förhör. Och när jag först var i London någon gång tidigt 90-tal, och sen när jag fortsatt med det och också deltagit i undervisningar och undervisat tillsammans med dem, så har jag också förstått vad den vinnande, bärande delen av deras strategi är. Och ni kan ju bara gissa vad det är. Vänlighet. De beskriver det som någonting annat. De beskriver det som att vara likable. Ni har ju inget sånt riktigt bra ord på svenska, men jag tänker att det liksom, ordet i sig förklarar allt. Man ska helt enkelt vara omtyckningsbar. Eller man ska bete sig på ett sätt så att den som man möter inte instinktivt börjar tycka illa om en. Och varför är det viktigt då? Jo,
Alla har ni väl träffat någon ni inte gillar? Ja, det i alla fall. Det finns personer vars teknik i domstol jag inte tycker om. Det finns, ja, ni vet. Överallt finns det människor som man inte riktigt tycker om. Även om jag gillar de flesta faktiskt. Så tänker ni, brukar ni tycka om det som de säger? Nej, jag brukar inte gilla det. Om det är någon jag inte gillar så kan jag ibland komma på mig med att även fast de säger någonting som är ganska bra så tycker jag inte att det är bra bara för att det kommer från en person som jag inte gillar. Och det är liksom den engelska strategin att ska man hålla förhör, ska man få någon att berätta någonting, kanske till och med som de inte har tänkt sig att berätta, så är vänlighet en extremt bra strategi. Och det där är ju inte då bara i liksom det här samtalet i stunden, utan jag tänker att det är viktigt att tänka redan när allt sammans börjar. Om ni tänker att en person ska vara då i det där konferensrummet på ledningsplanet där man normalt sett aldrig har satt sin fot och man tänker att ska jag få sparken nu eller vad ska hända. Kanske rätt smart att åka ner och hämta den där personen på plan 1. Säga några lugnande saker. Stanna vid någon kaffemaskin på vägen. Lugnt och sansat berätta att det här är liksom ingenting som du behöver oroa dig för. Vi har aldrig träffats förut. Hur länge har du jobbat här? Du ser lite nervös ut. Det finns ingen anledning att vara det. Ni fattar, alltså att försöka så tidigt som möjligt bygga upp en relation. I mitt jobb som advokat har jag ju varit med om så många förhör så att jag kan förstås inte komma ihåg dem. Men det finns enskilda poliser som jag kan komma ihåg som har hållit förhör. Det finns några sådär vars förhörsteknik jag aldrig kommer att glömma. Och en, och jag ska inte namnge honom för jag tänker namnge honom så kommer andra att tänka att ja, det är bara han som är så bra så jag ska inte göra det. Men han var, och han är pensionär nu, han var så vänlig. Han sände liksom överhuvudtaget ingenting som skulle indikera att man inte tror på det som personen berättar. Han bjöd på kaffe. Han såg intresserad ut. Han sa att jag kan inte tänka mig att det här ska ta så himla lång tid. Han lovade ingenting som att om du bara berättar så ska du bli släppt. Inga löften, inte heller någonting. Inga besked om att du sitter illa till. Det kanske är bäst för dig själv att du berättar. Ni vet, i polisförhör så kan det finnas tusen och en situationer där en polis tänker att de behöver få fram information och att man på ett väldigt tydligt sätt, även om man inte har tänkt sig det, visar att man verkligen vill få fram information eller att man vill använda sig av idén att man vet mer än vad den som förhörs tror, och så ska man skapa såna här obehagliga situationer. Ni har kanske hört det här med en som är vänlig och en som är bestämd. Det finns liksom massa sådana där strategier. Han hade ingenting av det där. Och när människor berättade saker som han satt och tänkte själv, det där är en lögn, då såg han oerhört intresserad och glad ut. Vilket fick människor att berätta ännu mer och ännu mer. Och till slut när det där var färdigt så kunde han lugnt ställa någon fråga sådär att spännande saker du berättar, men det är några saker jag inte riktigt får ihop här. Och utan att göra någon som helst väsen av sig så har jag faktiskt varit med om människor som i den situationen erkänner mord. Som i slutändan leder till att de kommer att dömas till livstidsfängelse. Utan att de har konfronterats ett enda bevis. Utan att de har konfronterats på något sätt alls. På något sådant här konfrontativt sätt. Utan att man har höjt ett ord. Utan att man har lämnat ett enda löfte. Utan att man har liksom gjort någonting annat. Inte sagt saker som att tänk på dig själv nu. Eller ska du sitta här och ta ansvar för någon annan. Är det inte bättre att berätta? Ingenting sånt. Utan förhörssituationen som sån har jag nästan uppfattat som att personen i fråga känner att jag kan inte sitta och ljuga för den här vänlige, äldre, helt ofarlig mannen som är liksom 1,63 lång och väger typ
65 kilo, ni fattar. Alltså, det finns ingenting i hans person som orsakar det som många tror. Nämligen att det ska ligga något mått av bestämdhet eller skrämsel eller obehag i att få människor att berätta sånt som är sant. Obehag däremot har jag förstås sett mycket av på förhör. Alltså stora, vältränade poliser, om ni begriper. Man sitter frihetsberövad, man känner sig trängd. Man blir trängd av situationen att man känner att man måste berätta något. Och människor har berättat helt lögnaktiga saker och fastnat i de där lögnerna på ett sätt som har liksom lett till att förhören leder ingenting mer än att de liksom påminner om ett slags gräl. Och att man försöker tvinga in människor i ett hörn och säga saker, och att de säger också saker ibland som bara går ut på att ta sig ur den där svåra situationen. Kanske till och med håller med om något som man inte ens har gjort. Bara därför att det är den här hotfullt, det är ju fel att säga, för jag menar inte hotfullt, utan jag tror alla begriper situationen är obehaglig. Och man utnyttjar obehaget och man utnyttjar det faktum att människor sitter frihetsberövade på ett sätt som säkert de personerna tror är skickligt, som jag tror riskerar att leda till att människor säger saker som inte stämmer. Så att din attityd i samband med sådana här samtal, ditt sätt hur du behandlar människor som deltar i ett sådant samtal, vare sig idén är att det här är en person som har stulit på din arbetsplats, eller det här är en person som beter sig svinaktigt på din arbetsplats, eller som det finns anledning att han beter sig dåligt mot kvinnlig personal, eller vad det än handlar om, så kom ihåg det, att den där spända attityden är kontraproduktiv. Och riskfylld, kan leda till att människor säger saker som de inte har tänkt sig, det vill säga ljuger om någonting som de inte behöver ljuga om, som får den här egna utredningen att handla om fel saker och fara iväg i fel riktning. Och i slutändan kanske sluta då som en del av de här civilrättsrättegångarna eller brottmålsrättegångarna som jag berättade om, som blev, för att vara riktigt ärlig, fullständiga fiaskon för staten. För att de här förhörsliknande samtalen som genomfördes utanför och innan utredningen i privat regi genomfördes på ett felaktigt sätt. Så nästa då, tänk på bias. Försök hålla teserna borta. Tänk på din attityd. Låt vänligheten bli en viktig sak. Fundera, många funderar ju väldigt mycket på vad man ska ställa för frågor. Fundera också på vad du kan göra för att skapa en god miljö för att få någon att berätta. För det är ju trots allt så, även om jag tror att sanning i den bemärkelsen att allting ska vara rätt, det är en ganska ovanlig gäst i domstolar. Då menar jag inte att alla ljuger, utan jag menar att det är svårt för människor att, vad som är sant och vad som är väldigt likt sanning är svårt att avgöra. Men det handlar om att skapa de bästa förutsättningarna i alla fall för att genomföra ett samtal. Och det ska man lägga tid vid. Och vill man lära sig varför, så kan man lyssna på vad jag säger, eller man kan komma på, det finns oändligt mycket jag kan lära ut om just det här, hur man beter sig. Till exempel om jag vet att ett vittne kan sitta och tro att mitt förhör ska gå ut på att jag ska påstå att de ljuger, fast mitt förhör egentligen ska gå ut på att få domstolen att tänka att den här personen berättar såklart så gott de kan, men kan vi lita på det de säger? Eller är deras uppgifter inte tillförlitliga eftersom de såg någonting i mörker, eller de blev påverkade av någon annan, eller ja, ni vet, alla möjliga saker som gör. Vi är ju inte särskilt pålitliga som vittnen, vi människor faktiskt. Så kan det hända att jag börjar med ett förhör att säga till en person, jag ska säga det nu så att vi har det klart. Jag påstår inte nu och jag kommer inte påstå sen. Jag kommer inte argumentera några gott därifrån. Att påstå att du har lögnaktiga uppgifter, det är inte det här förhöret går ut på.
Utan det här förhöret går ut på att jag vill se till att rätten får ett underlag för under vilka premisser som du har gjort vissa iakttagelser. Det finns ingenting du behöver oroa dig för när det gäller mig. Jag är inte ute efter dig, jag ska inte förlöjliga dig, du behöver inte vara rädd för dig, mig. Vad folk än har sagt. Och tänker jag att det där är viktigt så kan jag ibland tänka att jag går fram och säger, ta någon i hand utanför. Om jag tycker de ser nervösa ut och säger att det är jag som är försvarsadvokat, vi ska inte alls prata om det här i detalj. Men jag är här i alla fall, så farligt som kanske jag inte ser ut. Alltså allt för att skapa de bästa förutsättningarna. Jag har också i samband med sådana här samtal sett att det förekommer att de som håller i förhöret är övertaliga. I polisförhör är det nästan alltid så att det är två poliser. Det är liksom en tradition att poliser genomför i alla fall viktiga förhör nu. Nästan alla förhör två. En som är liksom huvudförhörsledare, en som sitter och lyssnar, gör anteckningar. Och så tänker man sig att den huvudförhörsledaren håller förhöret och så tänker man att den här biträdande förhörsledaren ställer lite frågor på slutet eller kanske har någon egen del i det arbete som man ska genomföra. Jag har sett i den här typen av förhörsläknande samtal att man ibland anlitar advokater och så har man då en advokat och så har man kanske en biträdande jurist eller en annan vars uppgift är att dokumentera och sitta och skriva. Och jag har också sett förhör där man tänker sig att det är med någon HR-chef eller, och så samtidigt sitter någon högre chef närvarande vid det här förhöret eller i alla fall någon annan person som har makt. Och makt, det kan ju vara att man känner att det där är min chef, det är min närmsta chef eller det är min högsta chef, vilket också kan skapa problem för många människor att berätta. Och då är det så att när man håller ett sånt här förhör så är det inte bara viktigt att man presenterar sig själv, utan man ska också presentera och förklara, och det tycker jag man ska göra på ett fullt rättvist sätt. Att jag kommer att hålla det här samtalet, den här personen som är din chef kommer kanske att vara med vid det här samtalet, kommer kanske ställa några frågor till dig. Och om detta nu nödvändigtvis ska ske, vilket jag, ni förstår nästan av hur jag lägger upp det, att jag inte tycker att om en sån person ska vara med så ska det finnas något motiverat skäl till det. Och då ska den personen som är med ha deltagit i förberedelserna för förhöret. Det är ingen som ska komma lubbande från något rum och ansluta efter 3 minuter och presenteras lite snabbt. Kanske till och med ovetande som din strategi börjar lägga sig i det här. Kanske sitter där och blänger och ser arg ut eller vad vet jag. Utan då är det ju en person som ska ha en roll i förhöret. Som ska, den som förhörs vet varför de sitter där. Och helst tycker jag inte ska uppfattas som farlig. Alltså, utan som en som lyssnar och är närvarande eller får anteckningar. Om man nu vill ha det. En sak som det ibland talas om då. Ska vi spela in sådana här samtal? Ska vi kanske till och med spela in dem på video? Och då kan jag väl säga så här då att, nu kommer jag inte ihåg i tid, men jag drar till med något så att jag borde ju veta bättre. Men vi säger 10 år sedan så började man i domstolar med att spela in förhör, inte bara med ljud utan med ljud och bild. Och vi advokater var jätteoroliga över att människor skulle känna sig pressade över att bli filmade. Så vi, det förekom att man försökte liksom, man tog upp det där som ett särskilt moment med sina klienter. Du kommer att bli filmad, du behöver inte vara orolig för det. Skit i den där kameran, den sköter sig själv, den sitter i taket. Den är liksom inte, det är inte som att vara i Aktuellt eller Rapport och sådär. Sen vart efter tiden har gått så har det där blivit någonting som vi är så vana vid. Och också de som spelar in är så vana vid, så det är liksom inte längre någon stor sak. Men jag har fortfarande hört att människor som inte är beredda på det där, att de ska bli inspelade, tycker att det känns obehagligt. Och att man, just det faktumet att man
inte bara spelas in i ljud utan också att man syns på film hämmar berättelsen. Och då tänker jag att om det inte är absolut nödvändigt så tror jag att man ska försöka undvika att spela in. Jag tror att man hellre ska ta noggranna och ordentliga anteckningar om sina förhör. Och att man, när man är klar med det, med de här samtalen, att man tänker ut något sätt som gör att man kan få den personen som har närvarat vid samtalet att acceptera innehållet. Jag gillar inte att säga godkänna, för jag tycker att det där med godkänna, det håller man på med deklarationer. Men åtminstone acceptera att det är överens. Det kan man göra genom att mejla över det. Be personen läsa, skriva kommentarer om de har några synpunkter. Eller liksom hitta något mer sån här bra sätt. För det man gör, håller man förhörsliknande samtal som är viktiga så ska de såklart dokumenteras. Men tänk igenom hur det ska göras. Och tänk också att göra det exakt efter samtalet är ofta kontraproduktivt. För den som har deltagit i samtalet vi helst gå därifrån. För er som inte vet då, när man håller på polisförhör så är det väldigt vanligt att efter förhöret så vill polisen gå igenom förhöret. Och så vill man då att personen ska säga att jag har inga erinringar i det här materialet. Det här är väl rimligt vad jag har sagt. Om ni hade suttit i ett polisförhör som har pågått i 3 timmar och tänkt att när kan jag få komma härifrån, då skulle ni förstå att den typen av genomgång som sker i direkt anslutning till ett sånt där samtal är ganska meningslöst, därför att de flesta vill bara gå därifrån. Och då är risken att man säger ja, ja till allting, eller kanske inte helt enkelt vågar säga den där, jag delar inte den där sammanfattningen utan jag tycker att den är fel. Så att det är en modell. En annan modell är att man löpande under det att man ställer frågor sammanfatta det som man skriver ner. Men som jag strax ska berätta så finns det lite risker med det också. Men jag ska återkomma till det. Men det är en annan alternativ. Att man alltså, okej, så då är vi överens om, du sa du har jobbat här, ni förstår, man upprepar svaret lite grann. Du har jobbat här i 3 år och så skriver man det. Så då är vi överens om det. Då har man löpande på något sätt godkänt. Problemet med det är att det begränsar ofta strategier för hur man vill hålla förhör, och dessutom brukar man säga att det rent allmänt är olämpligt att den som håller ett förhör ska upprepa hela tiden det som personen i fråga har sagt. Det är också så att det här med teser kan leta sig in i förhör genom att människor styr de här samtalen för mycket. Och det brukar då i den verksamhet som jag rör mig i röra, eller brukar man lösa på det sättet att det man helst vill ha är den fria berättelsen. Och då brukar man säga att ett bra förhör inleds med att man talar om för personen varför de är där. Är man misstänkt så talar man om vad du är misstänkt för. Och så kanske man frågar om din inställning, så får du säga att jag förnekar det, eller ja visst, jag har gjort det. En del tycker att man inte ens behöver fråga det i ett tidigt skede av förhöret. Jag kan förstå det. Jag kan också tycka att man inte ska få människor att binda upp sig för tidigt under förhören med någon särskild inställning. Utan det man gör sen är att man ställer en första helt öppen fråga. Du kommer ihåg att jag sa att du var här för att jag ville att du skulle berätta om hur det fungerar på lagret när ni registrerar varor eller whatever. Hur länge har du jobbat här? Vad är din roll eller vad någonting? Skulle du kunna vara snäll och berätta om det själv? Är du snäll? Och då är det viktigt att man låter den personen berätta från början till deras slut. Det kan vara extremt frestande att sticka in frågor. Därför att man har tänkt sig att man vill veta någonting och så sticker man in en fråga i den fria berättelsen. Gör inte det. Utan den fria berättelsen ska lämnas. Har man ett sånt där samtal får man alltid sätta av så mycket tid som behövs.
Man ska kanske inte bestämma att varje förhör tar 45 minuter och att man har 6 stycken som är kallade samma dag. Det kan man väl ha, men då får man sätta ut tid så man vet att det räcker. Vill man begränsa deras berättelse så begränsar man det genom den första frågan. Var ska din berättelse börja, och börjar de att berätta om då? Jag började på företaget 1976, så kan man säga att spännande grej. Men jag tänker att vi försöker närma oss det som det här handlar om. Och så stoppar man hellre än att man korrigerar. Så att en fri berättelse vill man ha. Och när man har fått en fri berättelse, då börjar egentligen förhöret. Och förhöret handlar då om att ställa kontrollfrågor. Och analysen som man måste lära sig göra löpande är ju att lära sig att till exempel människor ibland tenderar att berätta extremt detaljerat om oviktiga saker, men ganska svepande med dåliga minnesbilder om sånt som är egentligen väldigt intressant. Så kan ju det vara en idé om att det där kanske jag vill ställa lite mer frågor, och då har man bestämt sig för på vilka teman man ställer kontrollfrågor. Det kan man ju träna, det kan man tänka ut innan. Och då kan man lyssna på den fria berättelsen, och det man får besvarat kan man lämna därhen. Och det där man behöver ställa kontrollfrågor, där riktar man in sina frågor. När man har lyckats med det, och när man har genomfört de där kontrollfrågorna, så brukar man tala om att det finns en annan fas i förhöret som man brukar tala om som den sammanfattande fasen. Då kan det hända sig att man vill börja om, och att man då vill försöka sammanfatta den förhörde personens svar på ett sätt som kanske ska bli ungefär som man har tänkt sig att ens egen sammanfattning ska bli, som är ett tecken på att man prövar att man har förstått vad människor menar. Och som också kan skapa, faktiskt ibland, en situation där den som inte riktigt talar sant eller inte har berättat allt känner sig hågad att göra det. När det gäller sammanfattning då, så får jag väl dock återknyta till det jag sa från början. Sammanfattningar får inte präglas av den egna tesen. Det vill säga att man sammanfattar på ett sätt som passar in i den egna teorin, utan att man verkligen sammanfattar på det sätt som den personen man ställer frågor till avser. Det där är ett sätt för oss att, kan jag säga, när jag förbereder förhör, om jag hittar sammanfattande svar som återgår egentligen till förhörsledarens egen uppfattning om saker och ting, så brukar det vara för mig ett tydligt tecken på att den som håller förhöret har en egen tes och är biased i sitt förhör. Vad är det man inte ska göra då i den här typen av samtal? Man ska inte ställa ledande frågor. Vad är ledande frågor? Ledande frågor är ju frågor som till sin natur egentligen bara kan besvaras på ett sätt. Helst bara ja. Så håller advokater korsförhör. Så håller man inte utredningsförhör. Och i rätten är det till och med så då att det som vi kallar huvudförhör, det vill säga det förhöret som hålls av någon som har åberopat ett förhör, så är ledande frågor förbjudna. Av den anledningen att man inte får styra personen. Men när man är på sammanfattningsnivån, då kan ju ledande frågor som inte är till för att styra en viss tes få en helt annan effekt. Alltså man tänker sig att man i någon liksom sista runda vill lite korsförhöra och testa trovärdigheten eller tillförlitligheten på den person som man har framför sig. Då kan man tänka sig att använda sig av ledande frågor, men aldrig annars. Ja, som ni förstår så finns det mycket spännande att säga om förhörsliknande situationer. Det finns mycket att fundera på om egna utredningar. Det finns mycket att fundera på hur man ska göra det på bästa sätt och försöka nå ett så rättvist resultat som bara möjligt. Och är ni intresserade av det där, så kommer jag hålla kurser i interna utredningar och förhörsliknande samtal. Är du jurist och vill lära dig om korsförhörets renande eld,
så håller jag också kurser i förhörsteknik för processande jurister, både civiljurister och brottmålsadvokater. Och då är det förstås någonting som jag rekommenderar. Om du har lyssnat på det här så är det spännande för mig och för alla möjliga andra att veta vad du tycker om det. Och därför så kommer du få eller hitta eller leta upp. Det står att de... Jag tror det står 30 sekunder. Jag kan inte tänka mig att det tar 30 sekunder att svara på det där. Det är bara att fylla i svaren. Men det är uppskattat från min sida och det är uppskattat från Blendovs sida om du gör det. Tack för idag. Ha det så gott.